Ska det bli seger för Jesper Blomqvist i sista föreställningen med Göteborg? Ni möter Mats Sundin som nu är allra störst i NHL och Malmöbasen Persson Nilsson ligger lågt trots alla krav på tränarens avgång. Mer i sporten. 22:30. Louisa var överklasstjej men sadlade om. Om jag skulle säga allting då skulle folk bara... Evas sjukdom förändrade allt. Om jag inte hade blivit drabbad av HIV och blivit smittad så hade jag varit död idag. Jan Gunnar och Per-Olof låter Gud ta besluten. Jag skulle aldrig rekommendera till någon annan att gifta sig med någon som du har sett i 3 veckor, men... Om människor mot strömmen i Eva Britt ikväll 9:00.